Uppsala, Pontus Martin Lerum, Simon Nordström och Oskar Gustafsson från Orion, Stefan Nordin från Märsta, Joel Hansen Engelholm. I'm a man. John leder, Arvid Disner från Kungsbacka tvåa och vi har 130 William Ingels på en fin tredjeplats. Om inget händer med John så kommer han att ta detta. Och det ser faktiskt ut som att det är Arvid Disner som blir tvåa och Simon Nordström.